skära. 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 Hoppas. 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 Vänta. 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 Stå. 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 Efter. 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 Vilja. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Vegetabiliska. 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 Alltid. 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 Av. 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 Skära. Skära. Hoppas. Hoppas. Vänta. Vänta. Stå. Stå. Efter. Efter. Vilja. Vilja. Lära sig. Lära sig. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Alltid. Alltid. Av. Av. Elefant. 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 Gammal. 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 Kniv. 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 Lektion. Lektion. Lektion.
Lektion. Peppar. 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 Tillbaka. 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 Klocka. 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 Dotter. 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 Ringa. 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 Mycket. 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 Elefant. Elefant. Gammal. Gammal. Kniv. Kniv. Lektion. Lektion. Peppar. Peppar. Tillbaka. Tillbaka. Klocka. Klocka. Dotter. Dotter. Ringa. Ringa. Mycket. Mycket. Långsam. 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 Myra. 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 Baka. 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 Vita. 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 Rik. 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 Skjorta. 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 Skriva. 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 Hata. Hata.
Hata. Hata. Hög. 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 Studie. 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 Långsam. Långsam. Myra. Myra. Baka. Baka. Vita. Vita. Rik. Rik. Skjorta. Skjorta. Skriva. Skriva. Hata. Hata. Hög. Hög. Studie. Studie. Skrika. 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 Fylla. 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 Klassrum. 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 Prata. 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 Sova. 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 Gaffel. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Bakåt. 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 Kök. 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 Linjal. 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 Skrika. Skrika. Fylla. Fylla. Klassrum.
Klassrum. Prata. Prata. Sova. Sova. Gaffel. Gaffel. Kolla på. Kolla på. Bakåt. Bakåt. Kök. Kök. Linjal. Linjal. Leva. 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 Runda. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Skön. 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 Tallrik. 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 Vår. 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 Kör. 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 Sväng. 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 Hacka. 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 Håll. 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 Leva. Leva. Runda. Runda. Stanna kvar. Stanna kvar. Skön. Skön. Tallrik. Tallrik. Vår. Vår. Kör. Kör. Sväng. Sväng. Hacka. Hacka. Håll. Håll.
blå, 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 smutsig, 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 smutsig. Mormor, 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 kyckling, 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 kyckling. Ansikte, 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 ansikte. Sjunga, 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 sjunga. Valp, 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 valp. Ha kvar, ha kvar, ha kvar, ha kvar. Tå, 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 tå. Punkt, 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 punkt. Blå, blå, smutsig, smutsig, mormor, mormor, kyckling, kyckling. Ansikte, ansikte. Sjunga, sjunga. Valp, valp. Ha kvar, ha kvar. Tå, tå, punkt, punkt, kanske, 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 kanske. Lära, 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 lära. Ful, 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 ful. Anka, anka, anka,
Anka. Bröst. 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 Arg. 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 Hård. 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 Blåsa. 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 Måla. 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 Skratt. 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 Kanske. Kanske. Lära. Lära. Ful. Ful. Anka. Anka. Bröst. Bröst. Arg. Arg. Hård. Hård. Blåsa. Blåsa. Måla. Måla. Skratt. Skratt. I. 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 Räkna. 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 Ha. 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 Brun. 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 Middag. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Dun. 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 Lejon. Lejon.
Lejon. Lejon. Anlända. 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 Sätta. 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 I. I. Räkna. Räkna. Ha. Ha. Brun. Brun. Middag. Middag. Använda sig av. Använda sig av. Dun. Dun. Lejon. Lejon. Anlända. Anlända. Sätta. Sätta. Björn. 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 Bra. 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 Dryck. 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 Gråta. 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 Vatten. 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 Gå. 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 Låna. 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 Stövlar. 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 Bok. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Björn. Björn. Bra. Bra. Dryck.
dryck, gråta, gråta, vatten, vatten, gå, gå. Låna. Låna. Stövlar. Stövlar. Bok. Bok. Känna till. Känna till. Dröm. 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 Billig. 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 Leende. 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 Tror. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Sälja. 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 Närvarande. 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 Lycklig. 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 Falla. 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 Svår. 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 Dröm. Dröm. Billig. Billig. Leende. Leende. Tror. Tror. Njut av. Njut av. Sälja. Sälja. Närvarande. Närvarande. Lycklig. Lycklig. Falla. Falla. Svår. Svår.
Hund. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Häftigt. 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 Gruta. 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 Fotboll. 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 Start. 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 Strumpor. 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 Axel. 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 Nötkött. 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 Känna. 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 Hund. Hund. Koka upp. Koka upp. Häftigt. Häftigt. Gruta. Gruta. Fotboll. Fotboll. Start. Start. Strumpor. Strumpor. Axel. Axel. Nötkött. Nötkött. Känna. Känna. Snabb. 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 Fattig. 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 Mus. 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 Varm. Varm. Varm.
Varm. Djur. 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 Flyga. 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 Läsa. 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 Fisk. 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 Värma. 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 Kall. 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 Snabb. Snabb. Fattig. Fattig. Mus. Mus. Varm. Varm. Djur. Djur. Flyga. Flyga. Läsa. Läsa. Fisk. Fisk. Värma. Värma. Kall. Kall. Sjuk. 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 Tärningar. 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 Tand. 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 Prova. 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 Målning. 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 Säga. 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 Torr. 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 Delfin. Delfin.
Delfin. Delfin. Vän. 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 Sylt. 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 Sjuk. Sjuk. Tärningar. Tärningar. Tand. Tand. Prova. Prova. Målning. Målning. Säga. Säga. Torr. Torr. Delfin. Delfin. Vän. Vän. Sylt. Sylt. Tillsammans. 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 Gul. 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 Får. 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 Öga. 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 Sur. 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 Oroa. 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 Fråga. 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 Resten. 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 Byxor. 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 Bära. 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 Tillsammans. Tillsammans. Gul. Gul. Får.
Får. Öga. Öga. Sur. Sur. Oroa. Oroa. Fråga. Fråga. Resten. Resten. Byxor. Byxor. Bära. Bära. Se. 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 Betala. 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 Stänga. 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 Räv. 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 Slips. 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 Kjol. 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 Suddgummi. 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 Tryck. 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 Kock. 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 Törstig. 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 Se. Se. Betala. Betala. Stänga. Stänga. Räv. Räv. Slips. Slips. Kjol. Kjol. Suddgummi. Suddgummi. Tryck. Tryck. Kock. Kock. Törstig. Törstig.
Stark. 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 Ljuv. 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 Fånga. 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 Hungrig. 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 Rena. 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 Orm. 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 Lätt. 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 Potatis. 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 Trevlig. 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 Avsluta. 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 Stark. Stark. Ljuv. Ljuv. Fånga. Fånga. Hungrig. Hungrig. Rena. Rena. Orm. Orm. Lätt. Lätt. Potatis. Potatis. Trevlig. Trevlig. Avsluta. Avsluta. Fot. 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 Mjölk. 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 Stol. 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 Innan. Innan. Innan.
Innan. Passera. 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 Sax. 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 Simma. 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 Inbjudan. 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 Kärlek. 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 Ensam. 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 Fot. Fot. Mjölk. Mjölk. Stol. Stol. Innan. Innan. Passera. Passera. Sax. Sax. Simma. Simma. Inbjudan. Inbjudan. Kärlek. Kärlek. Ensam. Ensam. Promenad. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Flytta. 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 Tidigt. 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 Ge. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Rör. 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 Bakom. Bakom.
bakom bakom på mellan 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 promenad promenad skaffa sig flytta flytta tidigt tidigt ge ha sönder rör rör bakom bakom på mellan mellan knä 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 dyr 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 lärare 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 penna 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 ha på sig ha på sig ha på sig ha på sig sjuksköterska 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 mor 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 när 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 kläder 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 röd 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 knä knä dyr dyr lärare
Lärare. Penna. Penna. Ha på sig. Ha på sig. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Mor. Mor. När. När. Kläder. Kläder. Röd. Röd. Säker. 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 Träffa. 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 Familj. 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 Lim. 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 Godis. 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 Mage. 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 Förlåt. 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 Lyssna. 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 Spela. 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 Springa. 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 Säker. Säker. Träffa. Träffa. Familj. Familj. Lim. Lim. Godis. Godis. Mage. Mage. Förlåt. Förlåt. Lyssna. Lyssna. Spela. Spela. Springa. Springa.
Döda. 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 Bära. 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 Nu. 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 Arbete. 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 Dra. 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 Grå. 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 Hatt. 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 Besök. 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 Förstå. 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 Tvätta. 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 Döda. Döda. Bära. Bära. Nu. Nu. Arbete. Arbete. Dra. Dra. Grå. Grå. Hatt. Hatt. Besök. Besök. Förstå. Förstå. Tvätta. Tvätta. Häst. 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 Borsta. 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 Sitta. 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 Näsa. Näsa. Näsa.
Näsa. Aldrig. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Höger. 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 Äta. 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 Väder. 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 Salt. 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 Häst. Häst. Borsta. Borsta. Sitta. Sitta. Näsa. Näsa. Aldrig. Aldrig. Tvärs över. Tvärs över. Höger. Höger. Äta. Äta. Väder. Väder. Salt. Salt. Brorsan. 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 Mun. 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 Post. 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 Läkare. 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 Ung. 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 Svart. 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 Dålig. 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 Igen. Igen.
igen, igen. Skrivbord, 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 skrivbord. Sluta, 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 sluta. Brorsan, brorsan, mun, mun, post, post, läkare, läkare. Ung, ung. Svart, svart. Dålig, dålig. Igen, igen. Skrivbord, skrivbord. Sluta, sluta. Snabbt, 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 snabbt. Groda, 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 groda. Ägg, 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 ägg. Låg, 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 låg. Blomma, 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 blomma. Lila, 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 lila. Små, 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 små. Ben, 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 ben. Cykel, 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 cykel. Väska, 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 väska. Snabbt, snabbt. Groda, groda. Ägg,
Ägg. Låg. Låg. Blomma. Blomma. Lila. Lila. Små. Små. Ben. Ben. Cykel. Cykel. Väska. Väska. Tala. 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 Go. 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 Tjock. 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 Söt. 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 Socker. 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 Följ. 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 Både. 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 Tå. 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 Golv. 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 Nacke. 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 Tala. Tala. Gå. Gå. Tjock. Tjock. Söt. Söt. Socker. Socker. Följ. Följ. Både. Både. Tå. Tå. Golv. Golv. Nacke. Nacke.
Caps. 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 Stor. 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 Komma. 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 Hitta. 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 Svag. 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 Katt. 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 Ut. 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 Bröd. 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 Växla. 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 Farfar. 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 Caps. Caps. Stor. Stor. Komma. Komma. Hitta. Hitta. Svag. Svag. Katt. Katt. Ut. Ut. Bröd. Bröd. Växla. Växla. Farfar. Farfar. Frukost. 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 Öra. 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 Öppna. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om.
Tycka om. Get. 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 Gris. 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 Frånvarande. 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 Armbåge. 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 Mat. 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 Blåsigt. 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 Frukost. Frukost. Öra. Öra. Öppna. Öppna. Tycka om. Tycka om. Get. Get. Gris. Gris. Frånvarande. Frånvarande. Armbåge. Armbåge. Mat. Mat. Blåsigt. Blåsigt. Beröm. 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 Bra. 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 Grön. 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 Kropp. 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 Behöver. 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 Växa. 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 Hjälp. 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 Våt. Våt.
Våt. Våt. Ursäkt. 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 Ledsen. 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 Beröm. Beröm. Bra. Bra. Grön. Grön. Kropp. Kropp. Behöver. Behöver. Växa. Växa. Hjälp. Hjälp. Våt. Våt. Ursäkt. Ursäkt. Ledsen. Ledsen. Färg. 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 Jacka. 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 Börja. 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 Kontrollera. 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 Moster. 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 Fläsk. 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 Ganska. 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 Känsla. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Polis. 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 Färg. Färg. Jacka. Jacka. Börja.
Börja. Kontrollera. Kontrollera. Moster. Moster. Fläsk. Fläsk. Ganska. Ganska. Känsla. Känsla. Ring upp. Ring upp. Polis. Polis. Jobb. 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 Kort. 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 Arm. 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 Runt. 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 Fröken. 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 Köpa. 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 Dansa. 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 Plocka. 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 Kanin. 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 Lång. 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 Jobb. Jobb. Kort. Kort. Arm. Arm. Runt. Runt. Fröken. Fröken. Köpa. Köpa. Dansa. Dansa. Plocka. Plocka. Kanin. Kanin. Lång. Lång.
Skicka. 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 Farbror. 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 Dörr. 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 Dö. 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 Göra. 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 Ris. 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 Tacka. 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 Uppsättning. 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 Ner. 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 Hoppa. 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 Skicka. Skicka. Farbror. Farbror. Dörr. Dörr. Dö. Dö. Göra. Göra. Ris. Ris. Tacka. Tacka. Uppsättning. Uppsättning. Ner. Ner. Hoppa. Hoppa.